Tjena på er! Det här var ett intro som inte jag har gjort på väldigt länge. Om jag ska vara riktigt ärlig har inte jag gjort ett intro på otroligt länge. För att det har hänt lite saker. Jag ska ta och stänga det här fönstret medan jag pratar så att inga inbrottstjuvar hoppar in eller sånt. För det brukar inte kunna vara så jättebra om jag ska vara ärlig. God morgon Sverige och välkomna till en helt ny video. Jag är så otroligt hypad. Och jag har en anledning, jag har en stor anledning till att vara så här hypad. Jag tänkte att jag ska försöka ta den här videon lite snabbt så att ni förstår. Men sen, samtidigt liksom jag kan få förklara vad det är som har hänt de senaste dagarna. Så, den här mikrofonen som jag köpte för ungefär 2 år sedan nu. Den har slutat funka. Den funkar inte överhuvudtaget. Okej, vi kan börja med. Så här ska den inte se ut. Den ska inte ha den här lilla knobben här. Utan den ska faktiskt sitta i något rött här. Vilket inte den här gör. Andra problemet var att den totalt slutade fungera. Så det kom inget ljud överhuvudtaget. Och när det väl kom ljud så var det bara... Jag tänkte att jag ska sitta och göra en video. För det första vill jag göra en video på det här och berätta att jag har fått en ny mikrofon och sådana grejer. Och berätta att jo, men nu kommer jag kunna spela in videos liksom och lägga ut och sådana grejer. Men jag tänkte göra en liten video på varför inte jag har lagt ut videos. Man märker verkligen liksom att när man inte har någonting man alltså, behöver så att säga. Eller liksom tycker om att göra. Då märker man verkligen hur mycket det tar på en. Hur liksom mycket energi det faktiskt gav, om man säger på det sättet. Nu i alla fall tänkte jag ta avslut den här videon. Jag har en ny mikrofon i alla fall. Det är mestadels därför jag har varit borta så otroligt länge. Det kommer en video snart där jag berättar lite om varför och lite sådana saker. Berätta lite planer och allt däremellan liksom. Ni får otroligt bra i alla fall, så ses vi i nästa video. Tack så otroligt mycket för att du kollade på den här videon. Och tack till 460 prenumeranter. Det är helt sinnessjukt. Ni får det bäst, så ses vi i nästa video. Tack för att du kollade. Ha det bäst. Hej då.